om liksom 100 år av utveckling i Sverige till de i stort sett bästa förutsättningarna att leva någonsin i historien, mm. inte har reducerat psykisk ohälsa väldigt, väldigt mycket, så är det lite oklart egentligen vad är det man ska göra nu om man är minister eller har mm. miljarder att lägga på något. Vad är liksom grejen? Hej och välkomna till det här samtalet i serien Konsten att tänka klart. Det här är ett samarbete mellan Fri Tankeförlag och tidningen Modern Psykologi. Jag heter Jonas Mattsson och är chefredaktör för tidningen Modern Psykologi. Hur ska vi leva med våra känslor, vår oro och vårt psykiska lidande? Det kommer vi att tala om. Med mig har jag Roland Paulsen, docent i sociologi vid Lunds universitet, och du har skrivit boken Tänk om, en studie i oro. Christian Ryck, psykiater och professor i psykiatri vid Karolinska institutet. Och du har skrivit Olyckliga i paradiset. Varför mår vi så dåligt när allt är så bra? Och Åsa Nilssonne, psykiater och professor emeritus i medicinsk psykologi vid Karolinska institutet. Mindfulness utan flum, att leva med sina känslor, är titeln på din bok. Och att leva med sina känslor är något som ni alla tre berör i era böcker på olika sätt. Och Åsa, det finns ett citat i din bok som jag tycker fångar det här ganska bra. Det är smärta som vi kan acceptera, det är bara smärta. Men smärta som vi inte kan acceptera, det blir lidande. Hur tänkte du när du valde det citatet till din bok? Jag tänkte det, eller så här tänkte jag. Det här är en central idé i en behandlingsform som jag har arbetat med mm. som heter dialektisk beteendeterapi. Där man arbeta med människor som har ett väldigt stort lidande. Mm. Och där det har visat sig att om man kan acceptera att man har ont mm. och sen fokusera på att försöka att hantera den smärtan så väl man kan, så går det mycket bättre än om man bara tänker att det här går inte, jag kan inte ha det så här, jag står inte ut, det är omöjligt, jag kan inte överleva en sekund till. Och tricket kan vara då att försöka ta sig ifrån den här inställningen att jag mäktar inte med det här, till att okej, det gör ont, men jag har resurser att hantera det. Och då kan man ta sig igenom de här pucklarna av smärta, kan man säga, som ju finns i de flestas liv. Mm. Och det här citatet kommer från hon som har skapat den här. Det kommer från Marceline, det är hon som har sagt det, så det är ett citat. Ja, precis. Precis. Och vilka är det som använder den här terapimetoden? Vilka jobbar du med då? Egentligen så är det ett sätt att förhålla sig till sina känslor som kan användas av vem som helst, när som helst. Men mm. i min tappning så har det varit specialdesignat för att hjälpa människor som har exceptionellt starka och plågsamma smärtor att kunna klara att leva med den känsligheten och med de svårigheterna som det innebär att kunna bli så ledsen eller så förtvivlad eller så vansinnigt arg. Mm. Och hur kommer mindfulness in i det här? För där mindfulness, då tänker man ju mer på lätt att tänka på så här livsstilskurser. Man ska fokusera på sin tekopp och andas medan man diskar. Och, ja, det är ganska lite, långt ifrån. Ja, nej, men mindfulness är ju ett förvetenskapligt begrepp. Mm. Och det betyder att det finns ingen allmän konsensus kring vad lägger man egentligen i det här. Mm. Och i västvärlden så har det blivit så att vi har fokuserat rätt mycket på de aspekterna av mindfulness som handlar om att hitta ett lugn eller att minska stress eller någonting sånt. Men i själva verket så innehåller ju traditionen väldigt mycket mera. Den buddhistiska traditionen. Precis. Mm. Och inte minst då en föreställning om att det är normalt att det gör ont att leva. Att smärtan är en del av våra liv som vi inte kan komma ifrån och som vi därför behöver hantera. Vilket ju är egentligen samma grundidé som kommer upp i era två böcker, fast på lite olika sätt. Så att om man då vill se mindfulness ur ett lite större perspektiv, så kommer det här med hur ska vi förhålla oss till smärta in som en naturlig del. Mm. Och sen finns det då olika tankar kring hur man då ska göra för att kunna ändå njuta av sitt liv och ha det bra, trots att det av och till är uppförsbacke. Men du har gett din bok namnet Mindfulness utan flum. Vad är det som är så flummigt eller oflummigt med det här? Alltså så här, den ingår ju i en serie på Fri Tanke Förlag
där de andra böckerna också heter dadada, utan flum. Mm. Så egentligen är det lite därifrån titeln kommer. Men sen kom den också av att när man först började tala om mindfulness, då fanns det ju väldigt små möjligheter att objektivisera subjektiva upplevelser. Och då tyckte man att det här var flummigt, därför att det enda man kunde veta om mindfulness, det var ju det som folk rapporterade. Ja, men jag prövade det här och då kändes det mycket bättre och så. Det kändes ju inte så tungt. Men nu för tiden så kan vi ju med olika hjärnobildningstekniker och andra sätt att försöka förstå vad som händer inombords se. Om jag nu till exempel ägnar mig åt compassion meditation, alltså försöker väcka varma känslor av någon slags omsorg om andra typ, så händer saker i hjärnan. Och för mig så betyder det att då blir det oflummigt, därför att då kan vi se att gör vi A så händer faktiskt B. Mm. Och det är ingenting som är någonting som man tror eller tycker eller upplever, utan det går faktiskt att mäta. Du skriver om något som heter PAG, P-A-G. Vad är det för något? Ja, det är en fantastisk del av hjärnan som de flesta inte känner till. Berätta. Den står för periaqueductal gray, vilket är ett sånt där mystiskt namn. Alltså många delar i hjärnan är döpta. Kan du säga det igen? Periaqueductal gray. Mm. Man har alltså något som kallas för akvedukten i hjärnan, och peri betyder att det ligger runt omkring, och grått är helt enkelt att det är grå hjärnsubstans. Och där har det visat sig att det vi tänker om till exempel smärta kopplas ihop med smärtupplevelsen. Alltså där är omkopplingsstationen mellan våra kognitioner och den rent fysiologiska upplevelsen av att så här ont gör det. Och jag tyckte det var så galet intressant att man plötsligt har hittat det stället i hjärnan. För vi vet ju alla att om vi gör oss illa och vi tror att det är farligt, så blir vi ju mera skrämda och det gör också ondare än om vi gör oss illa och vi vet att det här är inget farligt, det här har jag gjort förut, jag har stukat foten, det kändes likadant förra gången. Då ligger man inte vaken på natten och tror att man kanske har brutit foten och att det kanske kommer att hända någonting hemskt. Och det visar sig ju också att när hjärnan hanterar smärta, så hanterar den kroppslig smärta och emotionell smärta delvis med samma mekanism. Och därför blir det ju så intressant att tänka på att vad vi tror om den smärtan vi känner, även emotionellt, kan spela väldigt stor roll för hur plågad vi blir av den. Och där tror jag att periaqueductal gray är en nyckelingrediens som de flesta inte ens vet att de har. Så det var så jätteroligt att kunna skriva om det. För att, ja, men, om man skriver en bok om mindfulness så tänker man, vad finns det för någonting nytt? Därför att det finns ju 1000 sådana böcker redan. Och det nya i min bok är då dels att jag fokuserar väldigt mycket på smärta. Dels att jag plockar in till exempel PAG som de flesta då får upptäcka. Och dels att jag tar med andra aspekter av mindfulness, som den etiska dimensionen, den filosofiska dimensionen, som jag anser också spelar roll för just hur vi kan förhålla oss till smärta. Mm. Många mindfulnessböcker skriver ju mycket om andningstekniker. Och du avslöjar i din bok att det har aldrig funkat på dig. Det här är jätteroligt, därför att det här är faktiskt den del av boken som jag har fått mest respons på. Och för mig, jag skrev det någonting i en bisats, därför att annars så liksom drar ett djupt andetag och så vidare. Och jag skriver då att jag har gjort heroiska försök att lära mig att använda olika andningstekniker. Och intressant nog så kan jag lära ut dem på ett sånt sätt så att folk har nytta av dem. Men för mig funkar de inte. Själv. Så om det inte funkar, då ska man inte hur mycket ska man försöka innan man ger upp? Jo, men vi är ju så otroligt olika från person till person. Och vi vet ju att samma skinkmacka smakar olika för olika personer. Vi vet att två personer som har druckit lika mycket alkohol kan reagera på väldigt olika sätt. Och varför skulle det inte vara likadant med andningsövningar? Det är väl klart som 17 att för en del personer blir det en sån här enorm aha-upplevelse. Oj, liksom. Tänk att andningen kan påverka så mycket, och så springer de ut och andas och har jättemycket nytta av det. Och för andra blir det bara en stress. Va? Liksom, varför funkar inte det här för mig? Det måste vara något fel på mig. Vad gör jag för något som inte är rätt? Så jag tycker det är väldigt kul att folk har tagit till sig det här, att om någonting inte funkar, jag prövar någonting annat då för Guds skull. Mm. Det handlar ju också om att hitta en acceptans för lidande som man inte, och smärta som man inte kan
göra något åt. Ja. Men hur drar man den här gränsen? När ska man acceptera någonting och när är det värt att försöka förändra sitt liv eller omständigheter? Eller? Alltså jag tycker det ska bli så spännande att höra vad meddiskutanterna här har att säga om det. Därför att det är verkligen nyckelfrågan. Och jag har en egen hypotes eller en egen idé om att ett skäl till att en del personer som har det väldigt besvärligt i 20-årsåldern mår väldigt mycket bättre när de blir 40 är att det tar tid att lära sig den distinktionen. Det tar tid att förstå vilken smärta är liksom lite grann inbyggd i mitt liv. Mm. Vad behöver jag lära mig att leva med? Och vilken smärta är ny och annorlunda och kanske talar för att jag borde, ja, men till exempel träffa Christian och fråga om jag kanske borde få någon slags behandling för det här. Eller om jag borde fundera på att byta arbete eller liksom någonting sånt där. Och att man lär känna sig själv helt enkelt genom trial and error, tror jag. Christian Ryck, du skiljer ju mellan själens skrubbsår och själens benbrott. Mm. Men hur skiljer man på det? Ett skrubbsår och ett benbrott är ju lätt precis att se skillnad på. Ja, alltså det finns ju ingen, och med det menar jag att det finns ett liksom ett lidande som är ofrånkomligt. Det behöver inte vara upplevas som meningsfullt eller positivt bara därför, men det är ett lidande som vi så att säga måste acceptera, för det kommer inte försvinna vad vi än gör. Och sen tänker man att det finns ett lidande som går långt utöver det, som har mer sjukdomskaraktär eller liksom på ett annat sätt. Och i någon mening skiljer man det väl åt i hur allvarligt det är, det vill säga extremt lidande betraktas ofta som att det har gått över till sjukdom, benbrott, men också att det finns speciella typer av lidande som är mer typiska för, låt oss säga, svår depression eller psykos eller sådana saker. Då. Men hur hittar man gränsen där? Det är väl en glidande skala. den är inte så himla enkel att hitta, och den förändras. Det är ju lite det min bok handlar om, det här svårigheten att skilja lidande från sjukdom och hur allt mer av lidandet förklaras med sjukdom. Det finns ingen absolut gräns där. Alltså, vi har ju i sjukvården satt ihop vad vi menar är en diagnos, att det måste vara det här och det här och man ska ha en påverkad funktion och sådana saker. Men även de begreppen är ju förändliga och påverkas av samhällets attityd kring vad det är normal funktion och så. Mm. Så att det finns inget, tänker jag, inget sånt här lackmustest här som vi kan göra för att helt definiera skrubbsår från benbrott. Du tycker att man inte ens ska prata om psykisk ohälsa? Nej, men jag tycker absolut att man ska prata om psykiskt lidande och de besvär man har. Mm. Men jag menar att psykisk ohälsa, som ju är all form av allt psykiskt lidande från så att säga vanligt vardagslidande till dödlig sjukdom, att dra in det under samma begrepp, tänker jag mig, gör lidandet till lidandet som inte etiketteras som psykisk ohälsa eller sjukdom. Det gör att det inte verkar legitimt längre, så att säga. Det blir oacceptabelt och onormalt. Någonting som man måste åtgärda, och det tror jag är olyckligt. Vi behöver liksom, jag ska inte säga att vi behöver lidandet, men vi behöver förstå och hantera det lidande som inte förklaras av sjukdom. Det vanliga lidandet, så inte att allt det konverterar in i sjukdom. Nej, du beskriver en utveckling där vi dels ser allt fler som får diagnoser och blir sjukskrivna för psykiska besvär. Och sen så pekar du samtidigt på forskning som visar att om man frågar hur folk verkligen mår utan att använda de här psykiatriska etiketterna, så verkar vi vara ungefär lika nöjda med livet. Och hur hänger det här ihop? Kan du berätta lite om det? Ja, alltså man får ju först säga att det finns ju väldigt många människor som mår väldigt dåligt och har psykiska problem helt enkelt. Men det verkar inte som att vi överlag på befolkningsnivån mår sämre och sämre. Så att anledningen till att allt fler får diagnos, särskilt vissa diagnoser, det är inte att man i allmänhet mår sämre, utan att en allt större andel av lidandet förklaras av diagnoser. Alltså diagnoserna är en idag väldigt framträdande förklaringsmodell till lidandet. Och det har ju enorma fördelar. Men det kan också ha en del nackdelar när det går över mot att så att säga ta över en del av det ofrånkomliga lidandet. Du skriver bland annat om utmattningssyndrom, en diagnos som bara finns i Sverige, som du är ganska kritisk till. Kan du berätta om det? Ja, alltså i alla länder finns det ju människor som har
besvär av utmattning och så. Och det unika är att det finns en särskild diagnos i Sverige som heter utmattningssyndrom. Och i boken beskriver jag lite hur den har kommit till i Sverige och att jag tänker att det har varit i en tidsanda där man också har sett stress som farligt. Och också, apropå det här du tog upp Åsa om hjärnan och så, tror jag att den koppling man har gjort till att det skulle ge skador på hjärnan i det här fallet har varit olycklig. Jag tänker att varför man gör så är att så fort man kopplar något till hjärnan så blir det legitimt och sant och på riktigt, så att säga. Gör man inte det verkar det suspekt på något sätt. Va? Men och svårigheten tänker jag mig är att diagnosen inte är så säkert konstruerad. Man vet inte om det är exakt så här man borde beskriva det här tillståndet. Och det gör att vi i Sverige idag har många som har det här som faktiskt inte får någon behandling där man vet att den funkar. Utan så problemet är inte att det är inte så att ta dig i kragen, du är inte utbränd tillbaka till jobbet? Nej, så är det inte. Utan, svårigheterna finns och frågan är hur vi korrekt ska bemöta dem. Och då tror jag att det sättet vi gör det nu i många fall inte är bra för patienterna och vi utsätter de här patienterna för en enormt mycket högre medicinsk risk än man gör vid andra tillstånd. Det skulle aldrig få förekomma att man behandlar hjärtinfarkt på så många olika sätt där man inte vet att de funkar. Den andra stora diagnosgruppen som har ökat väldigt mycket, eller en annan, det är många diagnoser som har ökat, det är de neuropsykiatriska diagnoserna, ADHD, autism, Asperger som numera ingår i autism. Hur kommer det sig då? Ja, alltså en anledning är att de ställdes extremt sällan tidigare. Jag fick mejl igår av en gammal handledare apropå min bok och då skrev han att när han slutade jobba 2002 i sjukvården då hade han inte ställt en enda ADHD-diagnos i sin karriär. Så det säger något om hur ovanliga de här diagnoserna har varit tidigare. Men både autism och ADHD tänker mig är ju så många psykiatriska tillstånd en slags drag som finns i befolkningen. Man kan ha mycket av det, man kan ha lite av det och många har någonting av det. Och vart man drar det där strecket och kallar det ena diagnos och det andra inte diagnos, det flyttar sig lite grann. Och att där tänker man att det är en grannlaga uppgift att förstå vilka behöver och har nytta av diagnosen. Idag ser vi ju diagnostal där som överstiger vad man hade förväntat sig av forskningsstudier hur vanligt det är. Roland Paulsen, du är ju sociolog, du är ju inte psykiater eller psykolog. Vad tänker du när du tittar på det här fältet, det här området, psykiatrin och psykisk ohälsa om vi får säga så? Ja, alltså för mig har det varit så intressant att psykisk ohälsa verkar vara ganska konstant genom tid om man jämför med somatisk ohälsa i alla fall. Jag menar, där sker det enorma framsteg i vad det gäller spädbarnsdödlighet och medellivslängd och sånt där. Men vi ser inte det på samma sätt kopplat till tillväxt till exempel vad det gäller hur vi mår psykiskt. Och jag tror att Christian är mer inne på att det liksom verkar vara rätt så konstant. När jag kollar på oro tycker jag faktiskt att det verkar som att det ökat under den tid där vi har någorlunda tillförlitliga enkäter i alla fall, som till exempel Folkhälsomyndigheten drivit med barn då sedan 80-talet. Där ser vi ökningar vad det gäller sånt som nervositet och sömnproblem och så. Och det där, om det sker en ganska snabb ökning då bara på ett par 40 år eller så, då är det svårt att förklara rent medicinskt, då vi med det menar med hjärnan eller med genetik. Alltså allt det där är förstås invecklat i det på något vis, men det måste vara något annat som varit verksamt för att vi ska se en så pass snabb förändring i hur folk mår. Och där tycker jag att det finns ett case då för sociologin, alltså att titta på vad har hänt i samhället som eventuellt kan förklara det här. Åsa, du som är den som har arbetat längst av oss här, hur har du sett den här utvecklingen under ditt yrkesliv som psykiater? Jag har inte sett så mycket av den utvecklingen därför att jag har arbetat väldigt, väldigt snävt. Jag har på något sätt arbetat mig ner i en tratt där man blir mer och mer specialiserad på mindre och mindre. Och den lilla patientgrupp som jag följde under lång tid, den var ju ganska likadan får man väl säga. Ja, det är personer som inte har den här lite vaga psykiska ohälsan utan verkligen problem. Så att jag har inte sett det professionellt.
Och, men däremot så måste jag säga att jag tycker det är så extremt roligt och intressant när någon från en annan disciplin kommer in och tittar på det man har hållit på med. Därför att vi är ju väldigt dåliga inom psykiatrin på att se utöver individen. Alltså vi sätter en person i en stol mitt emot oss själva och sen så försöker vi spana in dem. Och i bästa fall så tittar vi på deras föräldrar eller partner eller kanske barn. Och när det då kommer in någon som tittar på liksom en hel befolkning och funderar över vad händer på samhällsnivå, så blir det ju ett otroligt intressant komplement. Alltså, jag tyckte din bok var så intressant att läsa. Jag tyckte din bok var intressant också, men din bok hade jag nästan kunnat skriva själv, inte riktigt förstås. Men din bok gav så mycket nytt, så att, väldigt skoj. Och det är väl kanske på ditt plan som man kommer att se skillnaderna, därför att vi som individuella behandlare, vi kommer aldrig att se ett statistiskt säkerställt material, utan vi ser de få patienter som trillar förbi oss, och så försöker vi tänka att ja, men hur var det för 10 år sedan, och så är minnet dåligt och så vet man inte. Så tack för att du kommer att göra oss sällskap. Ja, men tack. Alltså, egentligen är det epidemiologer och medicinska som tar fram de här, den lilla datan vi har. Så att det, och den kan, alltså, sociologer har ju traditionellt kritiserat idén om att det skett en förändring, för vi har varit så inriktade på fenomenet medikalisering, alltså att en allt större del av normaliteten patologiseras eller blir ämne för medicinsk behandling. Och det skriver också Christian mycket om, och jag skriver väl lite grann om det också, men jag tror att det för de flesta stannat där, och det lilla bidraget jag gör är egentligen bara öppna upp för frågor, för att jag ser det som ett otroligt mysterium, alltså jag tycker inte det verkar vara löst inom medicinen, om man säger så, det här problemet. Alltså folk verkar i alla fall inte bli väldigt mycket lyckligare, om man säger så. Det är definitivt inte löst inom samhällsvetenskapen, så alltså, det är ett sånt mysterium. Vad är det som kan ligga bakom, vad är vägen framåt? Alltså, det är som Christian, du ställer den här frågan, varför mår vi så dåligt när allt är så bra? Och du jämför, du berättar ju om din mormor i din bok, som hade liksom ekonomiskt och socialt mycket svårare förhållanden än vi har, de flesta har det idag. Och det finns en parallell i din bok, Åsa, du berättar om någon du träffar i Etiopien. Middag i Etiopien, precis. Ja, som frågar, när du berättar om att du jobbar som psykiater i Sverige, och får fråga, men varför då? Ja, precis. Han är så här jätteöverraskad, jaha, liksom, varför det? Vad kan ni ha för behov av psykiatrar? Och när jag då sa någonting i stil med att den emotionella nöden, om man ska kalla det för det, eller lidandet i Sverige är väl lika stort som på andra ställen. Och den här klampen blev jätteöverraskad. Han sa, ja, men varför, hur kan det vara på det sättet? Och jag kunde inte svara. För det är ju precis den frågan som vi har att förhålla oss till allihopa här. Att, ja, men som du tar upp, alltså, vi borde ju vara i paradiset. Varför är vi inte det? Ja, men, och jag tänker mig, för alla som ska fatta beslut kring vad vi ska göra nu, är det ju här en väldigt relevant fråga. Om liksom 100 år av utveckling i Sverige, inte till paradiset, men i alla fall till de i stort sett bästa förutsättningarna att leva någonsin i historien, inte har reducerat psykisk ohälsa väldigt, väldigt mycket, så är det lite oklart egentligen vad är det man ska göra nu om man är minister eller har miljarder att lägga på något. Vad är liksom grejen? Och där finns det väl en del som är en insikt, tror jag, att det kommer aldrig gå över, så att säga. Vi kommer aldrig komma dit att det blir helt bra, utan att en del av lidandet behöver vi acceptera. Får jag säga en sak till bara apropå det här med förklaringar, så tänker jag mig att jag tror en anledning att psykiatriska forskare har backat lite kring det här med att identifiera samhällsförändringar. Alltså jag säger inte att vi har gjort det egentligen, men det är ju att vi har så ofta fel. Alltså det finns en så lång historia av att hitta falska förklaringar till psykiskt lidande, allt från psykoanalysens dagar till kylskåpsmammorna 60-70-talet, och att det var uppfostrans fel och så vidare. Och det där tänker jag är en plåga som vi har levt med länge, att vi är väldigt snabba med att hitta förklaringar i samtiden på vad vi tänker händer just nu. Och jag tänker mig vi gör det nu också med skärmar, ligger väldigt nära till hands och så. Och alla de förklaringarna behöver ju inte vara fel, men historiskt visar de sig väldigt ofta vara fel. Och det tror jag måste vara ödmjuk kring, att
det är ofta väldigt svårt, och jag tror det är lätt att överskatta att det skulle finnas en faktor som är betydelsefull. Det är väldigt sällan det verkar vara så. Det finns så många faktorer. Åsa? Jag har en fråga till Christian. Du skriver i din bok om hemlösa känslor. Mm. Jag tyckte det var en så fantastiskt fin formulering. Jag talade nyligen med en ung kvinna som hade tillbringat större delen av sin tonårstid på olika institutioner, och så sa hon, och det var liksom mediciner, ibland bältesläggning, och vad jag egentligen ville ha var en kram. Mm. Och hennes känslor var ju helt hemlösa, det fanns ingenstans. Men kan du se hur man skulle kunna ge de här känslorna ett hem, antingen inom eller utanför psykiatrin? Ja, alltså en sak tänker mig är ju att jag för ju någon slags hopplös kamp att återupprätta lidandet som legitimt, så att säga. Att det är okej. Det finns situationer där lidandet kan vara väldigt allvarligt utan att man för den skull är sjuk. Jag tänker mig att en sjukdomsförklaring ibland kan leda till att man inte rättar till det som leder till lidandet. Mm. Och i sjukvården såklart är vi ofta använder vi väldigt mycket sjukskrivning, medicin, behandling, som ofta kan vara psykologisk behandling. Men för det kommer finnas en massa hemlösa upplevelser och känslor som finns kvar även när man har gjort det. Mm. Och att där tror jag att i bästa fall kan vi tänka liksom. Jag tror ett steg är att det här med acceptans som du skriver mycket om, att acceptera att lidandet finns och inte alltid försvinner. Och ibland agerar vi som att lidande är något som vi kunde blåsa bort. Mm. Roland, du som är sociolog nu. Istället för att man blir sjukskriven för stress, man skickas på en mindfulnesskurs kanske för att orka med stressen på jobbet istället för att arbetsförhållandena förändras till exempel. Mm. Eller hur ser du på det här med lidandet som vi måste acceptera eller? Jo, men jag ser det som, jag är inne på Christians linje också, att alla försök att förklara det här med en variabel, om det är vart vi har sett det med ojämlikhet, skärmtid eller med ensamhet till exempel, statistiskt sett så håller det ganska dåligt. Alltså, det verkar vara något mycket mer komplext, som flera saker som antagligen påverkar. Jag menar, en sak som jag tycker att vi har gemensamt i våra böcker är ändå det här med oförmåga till acceptans. Men som jag ser det behöver det inte stanna vid att individen måste lära sig att lidandet är ett del av livet, utan jag tycker man kan fråga lite varför verkar det som att individer har så svårt för att se lidandet som en del av livet. Alltså var kommer den här bristen på acceptans ifrån? Och jag tror att det går att peka ut en mängd olika historiska förändringar som har lett till exempel ett större kontrollbehov, alltså en föreställning om att jag kan tämja alla mina känslor eller tankar eller vad det är, bara med rätt teknik, som delvis kanske har eldats på av psykiatrin, men där jag tror att det finns mycket bredare föreställningar och idéer som spelar in. Du har ju ett jättespännande begrepp som är äldre, det går längre tillbaka än till iPaden och skärmarna till exempel. Det är framtidshorisonten, att det är det som stressar oss och skapar den här kontrollstressen, att vi har längre och längre tidsperioder framåt som vi potentiellt sett skulle kunna kontrollera och styra. Ja, med nya teknologier så får vi val vi aldrig haft tidigare. Du började med jordbruksrevolutionen. Ja, precis. Jag vill inte uppehålla mig för mycket med det, men det är klart det händer någonting där du plötsligt då måste planera för skördar framöver och så vidare. Men om man bara ser på vanligaste oron idag, i alla fall utifrån en brittisk studie där man frågar vad oroar du dig främst för, så är det liksom ekonomi och relationer i topp. Och om man tar ekonomi då, så är det, det bygger på val, till exempel yrke, som är otroligt nytt, alltså historiskt sett. Men att kunna välja yrke har varit otroligt få förunnat. Så det är inte vad som inte ens har funnits. Sen är det ett framsteg i och för sig att man kan välja, men det leder också till en större press på individen. Vad vill du? Om man ser på relationer är det lite samma sak. Partnerskap till exempel
främst varit en kollektiv angelägenhet nästan genom alla tider. Individen har haft lite, säga till och med inte så otroligt mycket. Så valet har inte funnits på samma sätt. Idag är det individen som ska ha en viss känsla och så ska man besluta en massa andra saker om barn och så vidare. Val som inte heller har funnits tidigare. Och där händer det ändå någonting med att vi ställs inför nya val och också då nya möjligheter att välja fel. Så jag tror att mycket av det här bygger på framsteg, apropå den frågan du fick. Vad har ni oroar för där? Men det är också någon, det krävs någon orientering som jag inte tror vi utvecklat tillräckligt. Eller vad svarade du på när du fick frågan? Nej, men jag svarade att jag inte kunde förklara den. Nej. Därför att jag kan inte förklara det. Jag tror inte att jag har något bra svar på det. Det finns ju, ja, men som ni båda två har varit inne på, hur många man kan ju hitta på en massa saker som händer i samtiden som man skulle kunna tro hade med det hela att göra, men vem vet. Men Tage Erlander kallar ju det här de stigande förväntningarnas missnöje. Ja. Att liksom det är nog en slags självklarhet vi inte kommer ur att vi förhåller oss till vår situation och samtid, och ju bättre vi har det, desto, alltså, vi kommer förvänta oss på vår nivå hela tiden, så att möjligheterna till besvikelse är oändliga även i närmast paradiset. Sen finns det ju ändå, tycker jag, jag är inte så säker på att vi lever i något paradis. Nej. Om man talar med framförallt unga kvinnor om deras upplevelser, så skulle man kunna betrakta en stor del av deras tid som ganska helvetisk och inte alls paradisisk. Mm. Flickor som blir mobbade i skolan, flickor som blir utsatta för övergrepp och så vidare. Mm. Och det tänkte jag egentligen fråga dig eftersom jag får tillfälle på det. Ja. Så tänker jag på din beskrivning av Samira, som när hon gör ett försök med ayahuasca, ja, då plötsligt kommer tillbaka till en upplevelse av att ha blivit utsatt för sexuella övergrepp som barn, som hon hade liksom hållit ifrån sig. Och jag tycker ändå att det är en viktig poäng att det verkar vara kvinnorna som står för ökningen av, vad man nu ska kalla det för, i alla fall att livet skaver, man går på antidepressiva, man tror att man är sjuk eller man får reda på att man är sjuk. Man ställs kanske på antidepressiva när man är 16, och 20 år senare så står man fortfarande på de här preparaten. Och ingen av er har egentligen diskuterat det här ur någon slags köns- eller genusperspektiv. Har ni lust att göra det nu? Ja, det borde jag ha gjort i alla fall mer, därför att varje kapitel i den här boken jag skrivit, den handlar egentligen om hur det sociala antagligen har betydelse för hur vi mår. Om man går då till Folkhälsomyndighetens studie av oro, det här där de då kollat på 11, 13 och 15-åringar, så är det ju dubbelt eller till och med tredubbelt för unga flickor jämfört med pojkar. Det har skett ökning från pojkar också vad det gäller nervositet till exempel. Men jag ser det som ett väldigt starkt case egentligen för samhällets betydelse för hur vi mår. Absolut. Därför att om man ska förklara det på något annat sätt, så vad vet jag, med genetisk sårbarhet eller något sånt, att det är svårare för kvinnor att växa upp eller så. Det tycker inte jag att vi har något, det har inte jag sett i alla fall något särskilt tillfredsställande teorier som skulle styrka, men det finns otroligt mycket inom genusvetenskap och sociologi där man ändå kan visa hur mycket större press framförallt yngre kvinnor ställs inför jämfört med yngre män. Då. Plus att de utsätts för sexuella övergrepp och sexuella trakasserier i skolan. Det finns ju siffror på det också. Det finns ju en tjej vars namn jag glömt bort just nu som tittade på depressionssymptom, alltså inte depression så som man diagnostiserade kliniskt, men symptom på depression och utsatthet, om de hade utsatts för olika typer av sexuella trakasserier. Det fanns ju ett klart samband. Mm. Och nu när man läser om flickor som blir våldtagna i skolan och killarna som gör det här fortsätter att få gå kvar, flickor som råkar ut för att killarna tar på dem och de vuxna gör ingenting, så jag menar, det upplever jag som faktiskt ett stort hot mot vår folkhälsa. Och jag förstår inte att man inte kan skydda flickor ifrån den här typen av upplevelser.
Christian, så det är så. Hur ser du på... Ja, men den, ja, det är ju ändå unga tjejer i den grupp som sticker ut i alla de här undersökningarna. Jag tänker det är ju ändå... det är ju fortfarande så att bland vuxna kvinnor så finns det, som jag ser det, ingen betydande ökning av självrapporterade symptom. Utan på helheten är ju gruppen äldre tjejer, alltså äldre tonårstjejer från 15 uppåt. Och det finns i de flesta västländer, ser man samma sak. Så att på totalen tänker jag mig fortfarande att det finns inget starkt case för att vi har en ökande, ett ökande psykiskt lidande, om man med det menar det som folk rapporterar när man frågar, har du ångest, nedstämdhet och så vidare. Och om man tar de tydligaste exemplen där är väl ändå ADHD, autism då, där det finns svenska studier som visar att bland barn ligger det här som en spegelblank insjö i stort sett helt lika över tid, men diagnoserna ökar väldigt mycket. Så att det jag tänker mig orimligt att dra slutsatsen att anledningen att fler barn får ADHD-diagnos är att de blir mer ADHD-aktiga, så att säga. Så att jag säger det bara så man inte liksom nu tänker att vi är på väg mot någon slags katastrof bland kvinnor, i katastrofbemärkelsen en ökande katastrof. Och jag har ingen, precis som de flesta andra forskare, inte har någon jättebra förklaring till varför vi ser de här könsskillnaderna. De ses ju på, för många diagnoser, inte alla dock, det finns ju ett par undantag. Och vad det gäller då unga kvinnors utsatthet sexuellt som du beskriver, så är det ju också då tänker du att det ökar, så att säga, att det har blivit värre, att det skulle driva en utveckling? För jag tänker nog att det var ännu värre förr. Så det beror ju på när förr var. Men alltså, hur får man reda på en sån sak? Men om man talar med folk, jag känner människor som är lärare, och när de berättar hur det talas i skolan, vad man säger om flickorna, och hur svårt det är för lärarna att genomdriva någon form av att styra upp helt enkelt de som stökar, så skulle vi väl vara överraskande om det inte... Oj, vad trassligt det här blev. Jag tror att i dagens skola så är det svårare att vara ung tjej, i alla fall i de skolor där det finns stora disciplinproblem och problem i ordningen. Och jag tror att det är flickorna som kanske far mest illa, men att väldigt många killar också far illa. Och jag tror att skolan är en fantastisk möjlighet för barn att naturligtvis lära sig att växa, men jag tror också att det kan vara en miljö som är farlig för deras psykiska hälsa på sikt. En annan aspekt, utan att förringa liksom den här väldigt allvarliga aspekten du tar upp, är ju det här med perfektionism och det som kallas prestationsbaserad självkänsla. Och där finns det ju en del då som menar att det finns en ökande, bland unga människor, en ökande grad av perfektionism. Och det tänker jag mig går lite hand i hand med det här att vilket lidande är acceptabelt? Är det liksom ett normalt, okej liv som är med lidande som okej, eller är det ett optimalt liv som vi strävar efter? Alltså det perfekta livet. Och det tänker jag mig såklart är en hotfull tanke, att det här är vad man allt mer tänker att sträva efter, perfektion. Jag tänker Roland igen här. Det var något av mina barn som sa någon gång att, men vad är det för fel på att vilja bli busschaufför? Och om man tittar på såna här reklam till exempel som riktas till föräldrar, så är det liksom, lär ditt barn att bli ett geni och låt ditt barn utveckla sin inre potential. Och jag tänker att många barn har den här pressen hemifrån också. Att gå tidigare än de andra barnen och utveckla sitt språk bättre, så att det finns liksom en slags press, inte bara kanske i skolan utan även hemifrån, att prestera mer och bättre, och man måste ha bättre betyg än alla andra, och man måste vara lysande och man måste vara exceptionell. Men samhället behöver ju busschaufförer också, som kanske inte har den här idén att ett lyckat liv... Nu kanske jag vet ingenting om busschaufförer, men de fyller en väldigt viktig funktion i samhället. Och samtidigt så kräver att ta mig inte ur det här.
Men hela samhället har väl byggt in det, eftersom man definitionen av hälsa och psykisk hälsa innefattar ju att man ska förverkliga sig själv och så. Det är ganska högt satta mål som man lägger ut över hela samhället. Ja. Det är en del av individualismen. Mm. Att man är sin egen lyckas med väldigt mycket jämfört med tidigare generationer. Ja. Nej, det är ju. Alltså, jag måste inflika att vad det gäller sexuella trakasserier så har ju BRÅ den här trygghetsundersökningen där de verkar ha sett en ökning på senare år. Men det är alltid omdiskuterat vad de där enkäterna säger, och det är samma sak med Folkhälsomyndighetens självrapportering av nervositet och så där, har man omtolkat vad det innebär och så vidare. Så att, men där är det alltså annat än diagnosdata då som man tittar på. Så jag menar bara för att säga att det kan finnas yttre risker som inte är inom oss, som faktiskt också ökar trots allt. Men du talar om risksamhället, skriver du om. Ja, precis. Och jag kopplar det mest ändå men det, till... Men det är väl tvärtom egentligen? Där är risken mer att man hela tiden försöker analysera risker och bekämpa dem, att det är det som är den samhälleliga principen någonstans. Men just det här som du är inne på med den inre pressen, alltså att även det inre blir ett riskterritorium som ska optimeras och som ska renodlas och så vidare. Där ser vi en annan form av medikalisering, som jag ser det, att det inre blir som en trädgård som måste skötas och vara perfekt och så vidare, och dyker det upp någon hemsk tanke eller känsla eller så där, så är det liksom ett mycket mer av ett trauma plötsligt. Så jag tror att det kommer till uttryck då, till exempel barn som vill prestera maximalt i sån sak som skolstress. Du skriver ju mycket om stress, att det verkar som att de flesta inte bedömer det som att deras stress ökar i vuxenpopulation. Men just skolstress, det är ju som, tyvärr så har det inte mätts så pass lång tid, men där ser vi ändå en liten ökning. Alltså att barn upplever prestationen i skolan så mycket mer avgörande för vilka de är, för deras värde helt enkelt. Så jag upplever det som att stressen eller oron handlar kanske mindre om att jag ska råka ut för något av någon annan människa, men mer om vem kommer jag bli i det här samhället av vinnare och förlorare? Kommer jag hamna i den där fållan? Eller kommer jag hamna i den här? Kommer jag bli en bra förälder, en bra partner, en bra karriärist? Alltså, det finns så många plan där man kan misslyckas som individ. Vad ni alla skriver om, det är ju acceptans som ett svar, att träna upp sin acceptans för att komma ifrån den här perfektionismen och komma till fred med sin smärta eller lidande. Men vad du nämnde också, det är som en av personerna i din bok ägnar sig åt, ayahuasca, som är en psykedelisk substans. Mm. En brygd. Och där händer ju väldigt mycket inom psykiatrisk forskning också. Talas mycket om det i alla fall. Att du ändå tar upp det som en av tre saker som man kan göra. Man kan acceptera, man kan ägna sig åt det och man kan förändra samhället lite. Hur ser ni på det här? Jag ser det, jag tar ju mer upp det som ett exempel på att göra någonting annat än att ägna sig åt sina malande tankar. Det finns en otrolig entusiasm kring psykedelika, inte så mycket i Sverige, men i resten av världen, massa nya forskningsprojekt som lanseras och sådär. Jag tycker det är intressant, men jag är inte en av de frälsta, skulle jag väl säga, men jag tycker det är jätteintressant. Ja, vad säger Christian? Ja, alltså jag tänker att det finns ju intressant forskning, men det måste medge att det oroar mig lite att det har fått det här frälsningståget har gått för det här lite grann. Att det finns inte samma entusiasm kring andra farmakologiska forskningsuppslag. Och här, jag tänker att det finns en del av det här som handlar om vår längtan efter mening och mer. Att, jag tänker också att uppsvinget för psykoanalys som finns i Sverige bland yngre människor, och det finns en hel del saker här som jag tänker är en slags flaggar för att det är inte tillräckligt som det är om man söker en djupare mening. Och det är ju också en av problemen med lidande, att det har ju tidigare förklarats av Guds allmakt till exempel, eller andra sådana liksom sociala förklaringar som vi har delat med varann. Och idag är ju lidandet en individuell angelägenhet, och då tänker man att
utan att förringa den forskning som görs inom psykedelika, att tänka mig att det är liksom glödheta intresset som finns bland människor som annars inte intresserar sig för forskning kanske också förklaras lite efter den här längtan efter mening. Ja, det är allt det här handlar om, en längtan efter mening. Åsa, vad säger du? Just i ditt exempel tyckte jag var så bra, därför att du hade ju kunnat sluta efter hennes första upplevelse. Mm. När det plötsligt hände saker och den här rösten i hennes huvud tystnade och hon började förstå saker. Men sen går det ju vidare och berättar att när hon sen kommer tillbaka till sitt vanliga arbete så tappar hon den lättnaden, om man så ska säga, som ayahuascan gav henne. Så sen måste hon åka och göra det en gång till och en gång till och en gång till. Och då plötsligt så inser man att det här var inte heller någon quick fix. Nej. Så det var på något sätt, så finns det väl ständigt den här längtan efter bamsehonungen på något sätt. Man vill inte gå till gymmet och slita, man vill liksom kunna hitta någonting. Och där är väl psykedeliska preparat bara... Jag är så gammal nu så att jag har ju sett det här hjulet gå runt några gånger, så jag skulle misstänka att vad som kommer att hända är att man kommer att upptäcka några typer av patienter och några typer av tillstånd där det här faktiskt är till stor nytta, och väldigt många andra där det inte är till så stor nytta. Eller vad tror ni? Ja, jag tror det. Typ. Men om man ska vara krass kan man ju säga 80% som svenskar rapporterar att de mår bra och kanske inte längtar så mycket efter, alltså de har hittat mening i vad de nu har hittat i, och jag tänker också att det finns många som faktiskt inte behöver göra någonting, inte ens mindfulness, om man får säga så. Mindfulness för sig själv. Att de är nöjda som de är. Liksom, och så. Mindfulness har ju religiösa rötter i buddhismen, och Christian, du skriver väl om just att vi inte har religionen som någon meningsskapande kraft. Och Roland, du skriver om sociologen Max Weber och avmystifieringen av samhället. Är det någon slags att vi har tömt tillvaron på mystik eller mening, eller... Ja, det är i alla fall inom sociologin en central ståndpunkt att det man kallar avförtrollning, alltså att vi ser allt mer av världen som styrt av kausala kedjor av orsak och verkan, och det finns liksom ingen, det blir svårt att till och med förklara en sån sak som mänsklig agens, alltså hur kan vi välja att till exempel transcendera det vi befinner oss inom i terapeutiska sammanhang. Det är liksom svårt att få in inom den i det här väldigt mekanistiska synen på människan. Och där tror jag ändå att det blir en mindre levande värld om man ser det på som att allt är kausalt styrt, inklusive jag själv. Det så mycket av liv bygger ju på att det är oförutsägbart, eller att det finns en egen agens, att jag kan ta mig för saker på eget initiativ och så vidare. Jag vet inte, det är intressant i terapeuter, för du skriver ju så mycket om hjärnan också i koppling till psykoterapi. Jag tänker att det nästan blir som en kartesiansk liksom uppdelning mellan själen eller ditt jag eller vad det nu, och sen har du din hjärna. Det är nästan, ja, du skriver ju själv om det, att man ofta talar om det som naturdelat, alltså att vi är något annat än våra hjärnor, men för att komma över det här mekanistiska så krävs det att du ändå värdar till något aktivt subjekt inom den andra människan. Och det går säkert att göra det inom ramen för mer naturvetenskaplig grundsyn på människan, men det är svårt. Hur gör du i terapeutiska sammanhang? Jag tycker inte alls att det är så svårt. Jag tänker så här att jaget är ju ett konstrukt. Alltså vårt upplevda jag som behövs för att vi ska kunna hålla ihop någon slags tråd, om man ska säga. Vi bygger ihop vårt förflutna, vår framtid, och vi tänker oss att allt det här är jag. Jag såg ett roligt citat häromdagen. Det var så här. Jag har nu för tiden inte så mycket kontakt med en del personer som jag har varit. Och vi förändras ju hela tiden, vi utvecklas hela tiden. Och när jag arbetar kliniskt då använder jag hjärnan väldigt mycket. Om jag säger så här till någon till exempel, att när du upplever smärta och tänker att jag står inte ut, jag tycker det här är så förfärligt, då är vi liksom i prefrontalkortex i mittfåran här. Om man flyttar ut sin betraktelsepunkt och börjar se på sig själv i tredje person och tänker att jag ser en kvinna som sitter där i soffan och hon är så stressad, då plötsligt så får man ett helt annat perspektiv på
även den känslomässiga intensiteten i svårigheten. Den minskar då i allmänhet. Och jag tänker att man behöver lära sig att förstå hur hjärnan fungerar. Och det är ju naturligtvis de medvetna delarna som då får försöka lära sig att förstå hur de mer omedvetna delarna fungerar. Men det är inte rocket science. Men vad är det som flyttar uppmärksamheten mellan de olika hjärndelarna? Så det alltså är ju vi vet att det gör det. Om du skulle börja försöka se dig själv utifrån. Där sitter en kille med en blå tröja och så vidare och så vidare. Så kan du liksom byta perspektiv. Ja, ja. Och då ser man att aktiviteten som tidigare var... Man kallar det här ibland för me-center. Mm. Det här jag tycker och jag tänker och jag känner. Och då vet man att insidan här på prefrontalloben är väldigt aktiva. Och när man decentrerar så blir det mer aktivitet på sidan. Ja. Och det har man kunnat se. Man stoppar in folk i en magnetkamera. Det är naturligtvis ett glapp mellan vad man upplever och vad man ser i magnetkameran. Men det är i alla fall någon slags uppfattning om att hjärnan börjar arbeta på ett annat sätt. Och det tycker jag är otroligt användbart när man sitter och pratar till exempel om känslor som ju kommer från den gamla delen av hjärnan. Ja. Och som ska hanteras av de nyare delarna av hjärnan i vårt samhälle. Jag tycker bara att det finns plats för någon mystik där ändå. Som är, och det är ju var är mystiken? Jo, det är, för då är hjärnan instrument för något som är jag. Och då, det där jaget är ju mystiskt då. Alltså, nej, inte, för jag upplever inte det som mystiskt. För eller mig är det en annan del i hjärnan som flyttar fokus mellan... Alltså, talar man inte om jaget mer och mer som att, det är, eller att den här dualismen, att den är på väg bort, att det är kroppen och hjärnan och psyket? Och alltså för mig så är min upplevelse av jaget en produkt av min hjärnas arbete, precis på samma sätt som mitt blodtryck är en produkt av min hjärnas arbete, eller det faktum att jag kan se er är en produkt av min hjärnas arbete. Det tycker jag inte är ett dugg störande. Nej. Mm. Men jag håller med dig där att det är ju mystiskt i bemärkelsen att vi fattar inte riktigt hur det funkar, men nej, kanske inte mystiskt i den förtrollade bemärkelsen. Men om jag får bara ansluta till vad du sa om avförtrollning, som väl är 2020 års populäraste ord nästan. Tänker jag mig att det är ju ändå intressant att om man tänker då att Sverige var väldigt tidigt ut och sekulariseras, så fanns det en internationell bild av att Sverige skulle få en mental kris. Va? Att det fanns till exempel en föreställning i USA att självmorden skulle öka i Sverige när moralens fördämningar brast. Va? Och det har ju faktiskt inte visat sig bli så. Så att på ett sätt kan man ju säga att sekulariseringen har ju ändå, och om man ändå grovt översätter det med någon slags samhällelig avförtrollning, har ju inte lett till någon liksom psykiatrisk katastrof, kan man ju säga. Det är ju ändå rätt intressant då att man var så, väldigt många var så övertygade om att de här liksom sexuell lösläppthet eller normupplösning skulle vara så farligt för vårt psyke. Mm. Ja, Åsa, vad säger du? Det här tycker jag är så otroligt underbart, för att då har man ju inte förstått att människan är ett socialt däggdjur. Och andra sociala däggdjur som inte har formaliserad religion, de slår inte ihjäl varandra utom när de tycker det är lämpligt, ungefär som vi gör. De är inte sexuellt lössläppta utom när det liksom passar. Mm. Och de har ju en massa kärlek och en massa omsorg och en massa empati. Och att tro att vi har liksom en hemsk djurisk natur som bara vill ont, och sen har vi liksom någonting gott som kommer från Gud. Det måste ju vara en tycker jag, någon slags förolämpning mot oss själva som däggdjur. Och när man då plockar bort religionen så ser man ju att vi tycker fortfarande om att hjälpa varandra, och vi tycker fortfarande att det är fel att stjäla. Och det tycker jag är ett jättestort framsteg, om vi kan visa lite respekt för de goda sidorna av vår natur, som Frans de Waal skriver mycket om. Det börjar bli dags att knyta ihop det här, men jag är nyfiken på vart går vi från det här läget då? Vi är avförtrollade, vi kanske inte riktigt så illa däran som vi ibland kan tro, men det finns ändå liksom en stor upplevelse av, kallar det meningslöshet eller lidande, kanske inte ett sjukligt lidande alltid, men hur ska vi göra för att komma vidare från det här? Alltså, om jag ska vara lite pessimistisk, så tror jag att det kanske kommer att komma av sig själv.
Men man kan ju tänka sig att om man har väldigt många praktiska problem, det visar sig till exempel i allmänhet att den upplevda mentala hälsan blir bättre i krigstider. Mm. Man kunde ju tro att det skulle vara tvärtom. Och när man har väldigt mycket praktiskt att hantera, då hinner man liksom inte med att gå runt och lida och så här. Om vi nu går mot en ekologisk katastrof och en klimatkatastrof, så kanske vi kommer få annat att tänka på. Och då kanske det här kommer att sjunka undan alldeles av sig själv. Det löser sig av sig självt. Alltså, om vi är det vi ska hoppas på, Christian? Ja, nej, men jag tänker att, att det finns väl en hel del människor som sagt som inte behöver göra så mycket eftersom de mår ganska hyfsat. Och på samhällsnivå tänker jag mig att skapa ett samhälle i så hög grad som möjligt som upplevs som meningsfullt och där individer har en plats och mening är väl i allmänhet bra. Alltså, även om det kanske inte har en superdirekt koppling till grad av symptom och så tänker man att det finns ju bra saker med det ändå. Mm. Roland? Ja, alltså just vad det gäller oro kan man ändå säga att det här med risk är väldigt centralt, hur vi förhåller oss till risk. Och där ser jag det som att i psykoterapeutiska sammanhang talar man mycket idag om att man får acceptera att det finns risker i livet. Och vissa får vi tackla, andra får vi lära oss att leva med. I politiken har vi inte riktigt nått den typen av självmedvetenhet. I politiken är det mycket att vi måste ta folks oro på allvar. Det finns en risk här, vi måste minimera den. Och det kan vara alla möjliga risker. Högern har sina risker, vänstern har sina risker. Och de där ställs liksom emot varandra. Vi måste prioritera det. Nej, vi måste prioritera det. Och där tycker jag att man borde kunna tala mer om vad vi vill till snarare än vad vi vill bort ifrån. Alltså att värdja mer kanske då till längtan eller idén om ett bättre samhälle snarare än att hela tiden förhålla sig till risken för att det kan bli sämre. Mm. Okej, tack så mycket hörni. Åsa Nilsson, Christian Ryck, Roland Paulsen. Tack så mycket.